Välkomna till ännu en vecka av Vardagspuls. Och det är ju höst, jag tycker att det är helt magiskt. Jag var ute och gick i morse och de här färgerna, doften av den här friska luften är helt fantastiskt. Eller vad säger du, Christian? Men jag håller med verkligen. Grym dag, jag hade en sån fantastisk morgon. Jag var ute på ett slott och gjorde annat tv-program. Den miljön som du har varit i, sådär, wow. Det är helt fantastiskt. Men du, när det gäller maten då och hösten. Mm. Nu är det i och för sig måndag, då brukar du alltid vara så sjukt lat. Vilket är bra, för då blir det ganska enkel mat. Fortfarande lat på måndag, jag gör mycket på helgerna. Ja, men tänker du liksom höst nu? Ja, nu är det verkligen så. Men vad som alltid finns, det är ju i det här landet i alla fall. Det är ju lök, det finns mycket äpplen. Idag ska vi ta vara på lök och framförallt jordärtskocka. Det är de här små rackarna. De här är ju helt nyskördade. Titta här. Mm. De har så fint skal nu så man ska inte ens inte behöva skala dem. Men jag har gjort det. Vi ska göra en jordärtskockssoppa. Men här tycker jag det är svårt. Hur mycket ska man ha liksom, av det här? Ja, med ett halvt kilo av det här till fyra personer så blir du rejält mätt. Jag och då skalar du dem? Då skalar man. Ja. Mm. Så de här jordärtskockorna som du köper framåt i mars ungefär. Mm. De skördas nu i oktober, november. Så de äter man sen. Men nu, det är som bäst. Så det blir soppa, det är ju underbart. Mm. Vi har ju hösten till. Och du har redan börjat där i Isea. Ja, jag tänkte när jag ska bli klart på 45 minuter. Så är skönt, den är helt mjukkokt. Så ska vi mixa den sen, så blir en slät och fin soppa. Med mycket smak. Och det här det är rätt så sött, så man ska ha lite citronsyra i. Mm. Men du har purjolök där i nu? Nej, det ska vi ha sen. Nej, jag har purjolök här. Jag tänkte smälta den. Vad hade du för lök där i då? Ja, men lite schalottenlök. Ja, jag såg nog att det var lök. Jo, men det måste man ha. Det har ju allting i grunden ju. Ja, okay. Mm. Så att det händer någonting. Och så har jag grönsaksbuljong. Jag har kokt själv. Mm. Man kan ju lika gärna ta vatten och buljongtärning. Det är inte så där supernoga. Och sen, men är det bara buljong eller har du även grädde eller någonting? Ja, jag har allt för lite grädde och smör. Så man kan inte säga att det är riktigt så här bara buljong? Nej, det skulle man kunna göra. För den här skockan kommer reda av så att den blir rätt så tjock och härlig. Ja, okej. Okay. Så är det. Och hur länge ska det stå och koka, sa du? Men nu är det full fart på det här, kanske 20 minuter. Koka ur smaken på det här. Sen drar man i mejeri. Jag vill inte koka mejerierna så länge för det blir så stabbigt. Då man drar mejeri i ett uppkok, smakar av silar. För det här behöver inte vara så tjockt. För när man mixar en rotfrukt sen så kommer det reda av. Den blir tjock av det. Ah, okej. Okay. Så är det. Aha, så den här mejeriprodukten har man ner i slutet? Alltså. Ja, jag gör det. Jag tycker det blir så himla mycket piggare smak. Om man kokar grädd och förlänger blir så här. Alltså jag älskar det sättet att uttrycka sig. Det blir en piggare smak. Ja. Alltså jag blir superglad när jag då kommer att äta den här soppan. Mm-hmm. För att det är en piggare smak. Toppen, då fortsätter du med det. Vi har lite mer om tillbehören sen. Eller det du ska ha, vi ska käka till. Jag gör det. Ja. Välkomna tillbaka. Christian, det puttrar härligt i den där soppan. Överallt puttrar det. Och doftar väldigt gott. Ja, vad härligt. Ja, det är ju tanken ju. Det är väldigt enkel mat. Men det är ändå måndag, va? Då får det vara den vägen. Och då kan du berätta vad det är för de som har precis hoppat in och missade början. Ja, men precis. Det som puttrar är jordärtskockssoppa. Eller det ska bli. Det är grönsaksbuljong, jordärtskockor. Det ska koka helt mjukt. Det är några minuter kvar. Sen i med mejeri. Koka ihop det kanske 3-5 minuter. Sen ska vi mixa det. Sila det så den blir helt slät. Men varför brukar man sila? Eller är det... Ja, men jag tycker det. För det, det ska inte vara grynigt. Det kan vara för att jag har svårt för konsistensen själv. Men, ja, det... Gör ni ofta det så här på restauranger att ni alltid. Silar? Alltid. Okay. Så den matiga då. Men... Och så har vi doft här. Det här var jag har ju mortlat fänkålsfrö. Det är ju min absoluta favorit. Åh gud. Anistoner. Och så har jag all purjolök, lite olivolja, fänkål. Får du bara stå och smälta nu på ettans temperatur. Långsamt. Sen ser vi helt mjuk och lite så här glansig. Smälta. Nu smälter vi purjolöken. Du smälter vi purjolöken. Mm. Inte smöret, vi smälter purjolöken. Och sen blir det hemmaknep. Prästost. Mm. Lagrad, mycket krut i. Riven? Riven. Varför då? För vi ska lägga ost på, krasse på, svartpapper på, smörgås, steka i smör och dela. Du vet, sån klassisk. Du gör en dubbel... Och jag kommer göra så mycket ost så det kommer liksom rinna ut på kanterna. Det där, och det är ju en av de gångerna faktiskt jag kan känna så här, åh vad härligt, om man inte var glutenkänslig. Ja. Men då kan man ju för sig använda glutenfritt bröd. Men jag brukar göra någonting annat som jag tänkte du skulle få ordna åt mig också. Göra en liten extra surprise på den. Eftersom jag brukar ju alltid skiva, jag har lagt päron där till dig. Är det därför de ligger här? Jag undrar vad det var nämligen. Ja. Du ska skiva dem och sen ska du göra någonting liksom, lite häftigt till mig också. Och inte bara lägga en ostskiva på som jag brukar göra. Ja. Utan jag vill ha någon sån här päronmacka med ost på. Det kan vi fixa. Vet du enda som är godare än ost, vet du det? Nej. Smältost. Ja, det är sant. Ja, det var något nytt. Fast jag tycker just det, ost älskar jag oavsett faktiskt. Kom ner här. Christian, du kan väl berätta vad alla det är för någonting. Alla format man har jobbat, det har ni verkligen. Ja. Alltså, jag måste älska mitt jobb, bara långa blondiner. Och jordärtskockssoppa ju. Ja. Höstens bästa rotfrukt. Jordärtskocka, toast med väldigt mycket ost.
Och så är det den här mjuka purjolöken i mitten då. Och Kristina får sitt päron. Jag måste säga att du lyckats till. Jag stekte osten så det är lite krispigt som en toast är. För att jag tycker att det är en ganska bra idé när man inte äter, att just ha päron och ost, för det är väldigt gott. Briljant idé. När man inte äter. Varsågoda. Tack snälla, tack snälla.